Hej allesammans, välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi göra någonting väldigt efterlängtat. Jag hade inte tänkt att göra någon 2019 recap, men ni var så, men vi vill höra dina favoriter. Så jag har gjort mitt bästa. I den här videon så kommer jag, förutom att sminka mig den här looken med mina favoriter, så kommer jag också visa er favoriter i alla kategorier. Jag har hoppat över några kategorier där jag inte hade något bra att säga, det pratar jag om då. Jag har också pratat väldigt länge om vissa kategorier. Till exempel så börjar vi med en 10 minuter rant om vilka paletter som är bäst i hela världen, för att jag är tydligen besatt utav ögonskuggspaletter. Vill ni ha mer av någonting annat, alltså mina favoriter inom hårvård, jag vet inte, hudvård, you name it, så let me know. Och lämna jättegärna en kommentar så jag vet att du tycker om den här typen av videor. Och jag är jätteintresserad av att höra vad era absoluta favoriter ifrån 2019 har varit. Det här är alltså i första hand produkter som har släppts 2019. Även om jag har använt någonting annat mer än de här produkterna, så är det här det som har släppts 2019. En del saker kanske släpptes i Sverige 2019, en del kanske släpptes globalt 2019. Men överlag så tror jag att allt det här har släppts 2019 eller väldigt, väldigt, väldigt sent på 2018. En del saker är ju bara sen med, för att man kan inte alltid vara här uppe. Vet du vad jag insåg att jag glömde nu? Jag pratar om det sen, om ni blir förvirrade sen när jag säger jag ska använda ett lystgivande puder, så är det Laura Mercier's Translucent Glow Powder. Jag kan prata om det i en annan video snart, men det är det bästa, marknadens absolut bästa lystergivande setting powder. Och då snackar vi lyster. Jag insåg det nu, det låg precis framför mig att jag missat det. Men vi kör igång helt enkelt. Jag kommer prata massa grejer, det här blir en lång video. Så ta fram ett glas vin, en kopp te, frukost, you name it, för nu kör vi mina favoriter från 2019. Allting är länkat i beskrivningen, lämna en kommentar, nu kör vi. Okej, då ska vi börja då allt det här med ögonen, precis som vanligt, jag brukar göra det. Och jag tror inte att det är chock för någon vad min ögonskuggsbas kommer vara. Det är mer eller mindre den jag använder varje dag och kommer fortsätta använda. Det här är alltså P. Louise Base i färg nummer 02. Och den här applicerar jag som vanligt alltid på över hela mitt lock, för att lägga som en bas för vilken ögonskugga jag än använder. Det här är ärligt talat den bästa ögonskuggsprimern på marknaden tycker jag. Jag har flera andra som jag tycker om och jag vill använda fler under året som kommer nu 2020. Men det här är den absolut bästa, speciellt när jag håller på med mycket färg eller mycket liksom pigment. Så att det tänkte jag bara slänga in här. Den släpptes inte 2019, men jag upptäckte den 2019 och jag har använt mer eller mindre ingenting annat sedan den här kom in i mitt liv. Ögonskuggspaletter blir svårare, tycker jag. För det första så vet jag inte riktigt när några av de här släpptes. En del vet jag släpptes 2019 i Sverige och sådär. Så därför så kör vi på. Och jag tänkte berätta för er ganska många. Vill ni ha en video där jag mer pratar om mina favoriter så kan jag göra det. Här kommer jag nämna de som verkligen förtjänar att vara på prispallen. Och sen kommer jag använda en av dem på ögonen. Jag tänkte börja på någonting som jag inte tror att ni blir chockade över. Och jag tror också att det är den här jag kommer använda idag. Det här är Tati Beautys första palett. Och det här är Textured Neutrals volym nummer 1. Och det här är alltså en palett som Tati Westbrook, alltså Glam Life Guru här på YouTube, hennes nya märke. Och den här är så jävla härligt uppdelad tycker jag. Det är en färg på varje rad och sen är den då i olika finishes. Så det är matt och sen är det sequin, metallic och glitter. Jag har använt den här paletten jättemycket, den kommer slutet utav året, men alltså wow. Jag tror ingen av er är chockade över att den här hamnade i min absoluta favorit för året. Den här går bara att köpa på tatibeauty.com, ingen annanstans. Den är också slutsåld just nu, men det är inte en limited edition produkt. Så ni kommer få chansen att köpa den senare om ni är sugna. Jag vet också att många har frågat mig vad den liksom kostar med tull och frakt och moms och rubbet. Och jag tror att jag betalade strax under 700 kronor för den här. Så det är definitivt inte en billig palett, men en av mina absoluta favoritpaletter of all time, ärligt talat. Den är sjukligt bra. Och det är den jag tror att jag kommer använda då idag. Men jag tänkte att jag skulle prata om lite andra paletter och ögonskuggor som jag tror verkligen förtjänar lite extra kärlek. Nu ska vi se här. Jag måste ha någonting att ställa det här på, känner jag. Nu river jag er och river bordet och allting. Det här är EYN's Bright Matte ifrån Beauty Bay. Det här är alltså Beauty Bays egna märke och det här är en helt sjuk palett. Det här är en regnbågspalett som ni ser i mer eller mindre bara matta. Det är ett skimmer här och det är ett till skimmer någonstans.
Men det kanske bara är ett skimmer i hela paletten. Det är så himla random i alla fall. Men jag tror jag för mig att det var två, skitsamma. Det här är en helt fantastisk palett. Bra pigment, bra färgval. Den är väldigt enorm, absolut. Men den är bra på alla sätt och vis. Och faktiskt en av mina absoluta favoritregnbågspaletter of all time. Så den här förtjänar verkligen ett nämn. Och den här säljs bara på beautybay.com. Inte alls dyr, någon hundralapp bara. Jag tror att det är under 200 kronor. Den kommer jag länka där nere med reklamlänk. Det kommer jag göra med alla produkter som går att länka med reklamlänk. Så kommer det vara reklamlänkar. Sedan tycker jag verkligen att märket Gloss Gods, som är ett svenskt märke, de är baserade i Umeå, drivs av Marielle, verkligen förtjänar de en stor tumme upp. De har släppt lite collab-paletter och lite annat, men det som verkligen har tagit min fokus och min kärlek är de här. Det här är alltså, nu ska vi se, nu river jag paletterna i mitt knä. Det här är Boss Baby Palettes, det är vad de heter då. Och det här är Cold as Ice, som är så här. Och sedan är det Hotter than Hell. Sjukligt fin formula, kostar 299 kronor. Jag tror inte att de här är limited edition, utan jag tror att de här är permanenta. Den här är mycket kallare på ögonen än vad den ser ut. Och den här är mycket varmare på ögonen än vad den ser ut i kameran. Fantastisk formula, älskar på alla sätt och vis. Anledningen till att de här hamnar, att jag visar just de här ifrån Gloss Gods, är att deras collab-paletter, de har bland annat gjort en med Linda Marie Nilsson och en med Miranda som driver en smink- och skönhetsgrupp på Facebook. Anledningen till att de här kommer fram före dem, det är helt enkelt för att collab-paletterna har en glitter i och jag får inte glitteret att funka. Jag har försökt 15 gånger nu, jag får det inte att funka. Men de här är helt fantastiska. Alla färgerna, de matta är, den här har jag slagit i sönder förresten, om ni undrar varför spegeln är sönder. De matta är lättbländade, enkla att bygga upp, de är pigmenterade och de skimriga är fantastiskt fina och jättelätt på ögat. Så om ni inte har kikat på Gloss Gods någonting innan, så tycker jag verkligen att ni ska göra det. Det här är jättebra stipelpalett, jag hoppas verkligen att de fortsätter med den här typen av tema. Och ja, super super fina. Och för 299 kronor så är de jättebra. Ni får inte glömma bort att det är ett mindre märke. Det går inte att ha Colourpop priser liksom. Men jag tycker verkligen att de här är värd varenda liten krona. Sedan är det en palett, jag hade nog inte tänkt på den här egentligen, men jag älskar den och jag har använt den här så fruktansvärt mycket. Jag har också flera videor på den här, så att jag tror inte att jag behöver prata om det så mycket. Men det här är Jawbreaker ifrån Jeffree Star Cosmetics. Jag har inte använt den här nu på en hot minute på någon vecka, för att jag har haft så himla mycket att testa efter Black Friday-hallen och sådär. Men alltså, säga vad man vill om Jeffree Star, säga vad man vill om Jeffree Star Cosmetics, den här paletten är fuckingbomb.com. Paketen, eller vad heter det, förpackningen är skitfin. Paletten är skitfin. Älskar de matta, älskar de skimriga. Som sagt, det finns en recension av den här på kanalen, och jag är ganska säker på att jag har gjort minst två, tre Lux One Palette med den här, för att jag gillar den här super super mycket och har använt den super super mycket. Skitbra palett. Sedan är det en neutral palett som jag har verkligen älskat kanske. Det här är lätt 2019s släpp av alla paletter som har släppt. Inte bara de jag har köpt, utan släppts överlag, så är det här den finaste neutrala paletten. Och då är den inte jätteneutral, jag tror det är därför jag tycker om den. Men det här är Boxums och det här är Boss Babe Betty. Och den här är löjligt fin. Ni har sett mig använda den här. Jag gjorde en jul/nyårslook. Jag gjorde också, jag har liveat med den här flera gånger. Jag har använt den här löjligt mycket på Instagram. Alltså jag tycker om den här jättemycket. Förpackningen är superfin. Färgvalet är fenomenalt bra. Det är en bra blandning mellan mörka och ljusa skuggor. Bra blandning mellan matta och skimriga, metalliska. Alltså jag älskar den här. Och vill ni bara ha en bra staple neutral palett, här har ni den. Alltså den är fruktansvärt bra och jag är jätteimponerad. Jag gillar Boxum, men de har inte varit en favorit hos mig tidigare. Men det här är verkligen en av de bästa köpen 2019. Den är verkligen så fruktansvärt fenomenalt fin. Så den här rekommenderar jag verkligen. Jag kunde inte ha mina årsfavoriter utan att nämna det som, alltså det är helt sjukt hur många sådana här ni har köpt. Det är också helt sjukt
alltså hur många som har pratat om det här och vilken grej det här blev på min kanal. De är inte, alla är i alla fall inte släppta i år, några är, men det här är Techniques 9 pan pigment paletter. Det här är alltså Techniques dupe på Huda Beautys paletter. Och återigen, jag har flera videor om det här på min kanal. Första gången jag testade dem, jag har gjort en video med en look från varje palett i samma video. Jag har gjort massor, jag har gjort nyligen en dyrt versus billigt där jag jämför en av de här med en Huda Beauty palett. Ni kunde inte gissa vilken sida som var vilken. Sjukt, sjukt, sjukt bra paletter. Jag förstår att alla inte älskar dem. De skimriga kan behöva jobbas lite mer ibland, men blir alltid fina till slut. De matta är pigmenterade och bländar jättefint. För den här pengen, för de här kostar alltså 4 eller 5 pund styck. Lättast är att beställa på technicosmetics.com. Spoiler, det kommer en liten tävling med nya såna här åt er väldigt snart, så ni får hålla utkik efter den. Men de här är sjukt bra och jag kunde inte ta med dem. En annan grej är ju då Indie Beauty har ju släppt grejer det här året och jag kunde inte ta med den här. Det här är Indie Beautys lilla quads och de har släppt två stycken då. Och för er som inte vet, Indie Beauty är ju Therese Lindgrens nysläppta smink som släpptes det här året. Och det här är Ice Ice Baby Eyeshadow Palette i färgen Lea. Det här är den varmare av de två. Wow. Wow, wow, wow. Den skimriga i den här är sickening. Så fruktansvärt fin. De matta bländar perfekt. Och det här är verkligen en liten sån här resepalett som jag tror att de flesta människorna skulle älska till döds om man gillar lite bruna neutrala. Det är bruna, neutrala, ändå lite varma toner. Jag älskar de här. Jag tror att många av er skulle göra det också. Så har ni inte kikat in Indie Beauty än, så borde ni göra det. Spoiler, det kommer en till Indie Beauty sak i den här videon. Och det sista som ändå får falla in under ögonskuggspaletter. Det här är inte heller någon nyhet på kanalen. Jag har pratat om det massor. Ni har köpt, alltså varje gång jag länkade så säljer ni slut på dem. Varje gång. När Black Friday och sånt var så klickade ni som tokar på det här. Och det här är i alla fall Pixies Glittery Eye Quads. Och det här är den som jag pratat om större delen av året. Det här är Gold Lava. Och på Black Friday köpte jag ju även Rosé Bronze och Blue Pearl. Och den här formulan på glitterskuggor är den bästa på marknaden. Det finns ingenting annat som Pixie Quadsen. Älskar, älskar, älskar. Så jag vet inte ens om ni ser hur mycket jag använder de här. Det är stora hål i de här. Jag älskar dessa. De enda pressade glitterna som jag har testat i år som har varit lika bra eller bättre är Tati Beauty. Men alltså det här är helt sjukt. Så har ni inte testat en sån här än så borde ni verkligen göra det. För de här är helt sinnessjukt bra. Nu då har jag pratat om de ögonskuggsgrejerna. Och jag vill verkligen poängtera att jag vet, jag kanske har glömt någonting och ni bara gud har inte tagit med om det här. Men som sagt, som jag pratade om i introt, var inte ledsna. Alltså jag har säkert glömt någonting. Jag har säkert, du vet så. Men just nu så gick jag igenom allting och bara vad älskar jag verkligen innerst inne mest just nu. Och det är de här paletterna. Den här videon kommer bli väldigt väldigt lång. Så vi kör igång, jag kommer använda Tati Beauty Volume 1. Jag kommer göra någonting väldigt enkelt med Tati-paletten idag eftersom jag redan pratar så himla mycket i den här videon och det redan kommer bli en så lång video. Så jag kommer ta Soothe som är den ljust bruna tillsammans med Story som är den varmt orangea. Och de kommer jag att blända mjukt, mjukt, mjukt in i mitt crease. Och det kommer jag göra med en Makeup Store 711 som är en stor fluffig pensel. Och uppe på det sedan så kommer jag, när jag liksom har bländat in det i mitt crease, så kommer jag lägga ett glitter. Och då kommer jag lägga en blandning mellan Story, Soothe och Aura. Och det kommer jag packa på hela mitt lock med mitt finger och komplettera med en pensel och blända kanterna givetvis. Och jag kompletterar mest med en pensel för att jag har naglar och inte riktigt når överallt. Men jag tycker att alla såna här typer av glitter applicerar bäst med ett finger. Så jag gör alltså det här då över hela mina lock. När jag har lagt på den här ganska enkla ögonskuggan så tänker jag att jag ska lägga en liten eyeliner idag. Det blir inte en med vinge, men det är främst för att ni ska få se min favorit. Och favorit för året är en ganska ny favorit också. Tidigare har jag använt min Tom Ford eyeliner hela året och jag älskar den här. Men jag vet inte om jag tycker att den är värd prislappen för den är extremt extremt dyr. Men någonting som jag fick i en adventskalender, jag fick den ganska tidigt så jag har använt den några månader nu. Det här är Roller Liner Eyeliner ifrån Benefit.
Benefit. Jättebra eyeliner, den har inte torkat ut det minsta, den är pigmenterad, den är lättarbetad och framförallt ett väldigt högt krav hos mig, det är att det ska gå bra över glitter, för jag använder väldigt väldigt mycket glitter som ni vet och jag tycker att det är väldigt väldigt viktigt. Så det här är alltså en väldigt precis eyeliner och jag kommer bara lägga en rand, inte en vinge, över mina fransar för att täta till allting och göra det lite mer än bara det här glittret. Sedan ska vi prata lösögonfransar och det är inte så svårt heller för att gissa, för här har jag haft en solklar favorit hela året. Och jag har gått igenom många såna här par, jag älskar det här. Det här är Lia Hanna Cosmetics Amber Lashes och det här är mina absoluta favoritfransar. De är fluffiga, de är stora, de är fantastiska på alla sätt och vis. De är dock väldigt, väldigt stora och jag vet att många är sådär, vill inte ha det till vardags. Och det har även jag börjat känna lite ibland, att jag behöver inte ha extra allt jämnt, även om jag gärna vill ha det. Och då fick jag hem de här faktiskt ifrån Depend för ganska länge sedan nu. Och det är Stylen Nova och det här är alltså Depends nya Eyelashes Faux Mink. En solklar favorit från 2019, jag har använt de här jättemycket, det är dags att köpa ett nytt par, jag har bara ett par av de här. De är långa, feta, mycket volym utan att kännas så här mycket på ögat, vilket jag tror att många av er tycker om. Oavsett så tycker jag att det här är ett helt genidrag ifrån Depend att gå vidare till lite större fluffigare fransar, för att jag tror verkligen att det är liksom, jag tror att det är nyckeln ändå till att fortsätta. Depend har jättefina fransar men de är ofta väldigt naturliga. Älskar i alla fall de här i stylen Nova. Även Marcels collab med dem är jättefina, även Evelinas collab är också jättefina, så Evelina Forsell och Marcel Gerlander. Men jag måste säga att Nova är de som verkligen har funkat bra för mina ögon. Jag gillar också verkligen, ni vet det här, att de är tjockare ytterkant precis som Amber, att de blir fluffigare utkant. Men idag ska vi vara extra, så jag tar på mig Amber ifrån Lia Hanna Cosmetics och de kommer jag verkligen att fortsätta använda 2020. Inga konstigheter alls faktiskt. Och givetvis applicerar jag alltid det här med Duos gröna franslim. Ingenting annat använder jag, det är latexfritt, det är jättesnällt mot ögonen. Det rinner inte av, man kan gråta en skvätt utan att de ramlar av. Bästa franslimmet någonsin. Som ni förstår älskar jag i alla fall mina Lia Hanna Cosmetics fransar, de är helt sjukt fina. Jag vill också verkligen tipsa om det här. Jag har haft den här väldigt länge men ni brukar fråga, ibland är det någon liten stackare som liksom frågar. Det här är, till skillnad från typ en vanlig pincett, så är den lite böjd och sen är den inte vass någonstans. Den här är från MAC, ja precis, och det finns säkert i andra märken också, men jag gillar verkligen den här. Den är hård och ganska tung så att den är enkel att jobba med. Och det jag gör med den här är helt enkelt då, oj nu gjorde jag ett förhåll, är att pressa ihop allting när jag är färdig. Så att det liksom sitter ihop allting, så att det inte är det här gapet ni vet mellan ens riktiga fransar och det. Och de är jättebra att applicera bara själva fransen med också. Superbra tips ifall ni har lite svårt med fransar hörni. Notera att det är inte samma sak som en sån här typ. Jag tycker att de här är svårare än den här. Yes, då fortsätter vi hörni. Och det vi ska fortsätta med är ju basen. Och som vanligt så är ju min Smashbox Primerizer min absoluta favoritprimer, men vi snackar ändå 2019 nu, Smashboxen har hängt med längre än 2019. Men två stycken primer som jag har testat 2019 och som också har släppts 2019, det är de här två. Det här är Indie Beauties 100% Vegan It's Prime Time Moisturizing Primer med SPF 30 och det här är NYX Bear With Me Hemp Radiant Perfecting Primer. Två fuktgivande och lystergivande primers som känns fantastiskt bra på huden, sitter bra under alla foundation som jag någonsin har testat dem med, vilket är en del. Och de är superhärliga på huden, de bryter inte ut mig, tjockar inte till, korvar inte under foundation, ingenting. Älskar dessa två. Jag kommer att använda Indie Beauty idag för att jag har verkligen älskat den extra mycket under en ganska lång period det här året. Det är också en av dem som jag gjorde i min recension när jag testade allt sminke från Indie Beauty, så är det en av de som har liksom hållit i sig allra allra mest. Så jag kommer alltså applicera den här över hela mitt ansikte. Båda de här primerna är också lite lite kladdiga liksom när de sitter på huden, men de känns fantastiska i alla fall. Jag älskar den här från Indie Beauty, jag tycker den är sjukt bra. En av de bästa primerna för de här priset någonsin faktiskt. Älskar denna.
Vi ska gå vidare till foundation. Och där har jag tre stycken som verkligen, vad ska man säga då, verkligen har tagit mitt hjärta i år. Och jag kommer börja med en som jag inte kommer använda. Och det är Urban Decay's Stay Naked Weightless Liquid Foundation. Jag har tidigare inte haft speciellt mycket tur med Urban Decay's foundation, men wow. Det här är en av de foundations i hela världen som håller sig längst på min hud. Den är något sån här soft matte, alltså den är inte riktigt riktigt matt, men den är inte heller riktigt glansig. Men wow, jag älskar förpackningen, jag tycker att det är as nice. Ni ser, nu ska vi se, den har stått upp, den är här nere, vilket säger en del tycker jag. Eftersom jag har så himla mycket smink så säger det en del hur mycket jag har använt den här. Men jag älskar den här. Det är en sjukt bra foundation och som sagt, den håller verkligen inga problem, så håller den 18 timmar på min hud. Då börjar den bryta ner. Och notera då att jag har en torr till normal hud typ, inte speciellt oljig alls. Älskar denna. En annan solklar favorit som jag började med att testa i en testarvideo och sedan har jag köpt en färg till. Det här är Maybelline's Dream Urban Cover Full Coverage Lightweight Protective Makeup. Den bästa budgetfoundationen som har släppts på hela året tycker jag. Full täckning om man vill, man kan ta mindre om man vill. Lätt på huden, torkar ner. Den har också SPF 50. Det är ju inte ett, alltså ett fullvärdigt skydd, men det är en, alltså det är en nice liksom extra grej, extra solskydd. Älskar i alla fall den här. Sitter fint på huden, håller jättelänge. Om man är solklar favorit hos mig helt enkelt. Så de två foundations är ju verkligen högt upp på min lista. Men jag tror också att ni vet vilken min absoluta favoritfoundation är. Jag har precis köpt den, ny tänkte jag säga, det har jag inte, men jag har precis varit och bytt den för att den första pumpen hade liksom fuckat upp och då hade jag gått igenom halva flaskan nästan. Men det här är Anastasias Luminous Foundation och det här är alltså, jag har den 160C. Det här är den bästa foundationen som jag inte bara har släppts i år, utan som jag har testat i år. Det här är, wow. Det här är, den är verkligen lystrig. Den har, den går att ha låg täckning, den går att ha hög täckning. Alltså jag älskar den här, älskar flaskan, älskar glasflaskan, älskar allting som har med den här att göra. Det här är en 10 poängare utav mig. Så vill man ha en lystrig fulltäckande foundation så är det definitivt den här ifrån Anastasia man ska kika efter. Och jag har den som sagt 160C. Och där, den kommer jag applicera med också en favorit från i år som jag har testat för första gången i år. Jag vet faktiskt inte när den har släppts, men det är Makeup Stores Makeup Sponge. Jag använder i stort sett bara den här nu för tiden. Det är min absoluta favorit någonsin. Kostar 95 kronor. Super super mjuk. Jag älskar den här på alla sätt och vis. Så jäkla bra, jag har redan 3 stycken här hemma. Använder mer eller mindre varje dag. Ain't nobody got time for anything else. Så Anastasia och Makeup Store på ansiktet nu då. Den här foundationen är allting som jag vill ha i en foundation. Vi ska snacka concealer och vi ska snacka 2 stycken som har släppts i år. En som jag har använt hela vägen sedan januari tror jag, eller i februari köpte den kanske, och jag har använt den så mycket, alltså löjligt mycket. Och sedan är det en ganska nyfunnen favorit, och den jag har använt hela året är L'Oreal Paris Infallible More Than Concealer. Den här har jag i färgen Ivory, och den andra är den nyfunna Isadora Camouflage Concealer i färgen Linen. Och det här är två concealer som påminner väldigt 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 mycket om varandra. De är ganska matta, de är fulltäckande, de är enkla att applicera, de är enkla att blända ut, men framförallt så sitter de fantastiskt bra hela dagen, vilket jag verkligen har värdesatt. Sedan jag började jobba så himla mycket så vill jag ju att min bas ska se perfekt ut hela dagen. Men jag kommer använda den absolut solklara favoriten, och det här är alltså L'Oreal's Infallible More Than Concealer, och den är så jävla bra. Det är också en helt enorm concealer, och den har, nu ska vi se, den har sjukt mycket produkt i sig. Det har skavts bort så jag kan inte se hur mycket, men sjukt sjukt mycket, och jag älskar den här. Som ni ser har den här helt galen täckning. Givetvis så ska jag också sätta allting lite, och det kommer jag göra med min absoluta favoritpuder. Puder var svårt, för jag har testat några riktigt bra puder. Men när jag verkligen har suttit och tänkt sista veckan, vad är det egentligen som är min absoluta favorit, då var det faktiskt inte så himla svårt. Det här är Anastasias Loose Setting Powder, och jag har den här i färgen Vanilla. Den här, speciellt i kombinationen med foundationen, är
helt sjukt bra. Jag kommer använda den här framförallt under mina ögon, sätta med concealer och etc. Och jag har bara plockat fram det här pudret för att jag har väldigt mycket puderfavoriter. Jag tycker verkligen att märken överlag har steppat upp sitt pudergame. Men idag kommer jag att använda Anastasias Loose Setting Powder. Och det är verkligen ett helt sjukt bra puder. Även här är det sjukt stort, det här är liksom 25 gram. Fattar ni hur länge det kommer räcka? Till och med för en människa som sminkar sig varje dag så kommer det här räcka sjukt länge. Så, jag kommer att applicera den här som sagt på alla ställen jag hade concealer. Jag kommer hålla mig lite ifrån resten av ansiktet. Ett, för att jag ska använda en krämprodukt i resten av ansiktet. Och två, jag ska använda ett annat setting powder på resten av ansiktet. För givetvis måste vi också ha lite glow. Så jag sätter den här med en Linda Hallberg puff under ögat. Och det vet ni också är en solklar favorit hos mig. Jag använder det varje gång jag sminkar mig. Could not live without. När jag satt i mitten av mitt ansikte helt enkelt, så la jag lite ögonskugga under ögonen bara för att vi skulle vara klara där. Men som sagt, anledningen till att jag ville hoppa till bronser lite snabbt var för att jag vill prata om en krämbronser. Överlag när vi kommer till kinderna så har jag ganska mycket grejer som jag vill prata om. När vi kommer till highlighter så var det omöjligt för mig att välja. Men jag har några i alla fall när det kommer till det. Och bronser egentligen då, en favorit som jag förstår inte hur det blev en favorit så himla fort, men alltså jag använder den varje dag typ. Det här är Huda Beauty Tantor Contour och Bronzer Cream i färgen Fair. Och det här är, för er som inte vet det, en Huda Beauty produkt så här, som ser ut som en kräm som man applicerar på ansiktet. Så den här kommer jag applicera i ytterkant utav mitt ansikte nu, precis där jag har bronzer slash contour då, för det är en liten brontor, en tantor. Så jag gör det utsidan utav ansiktet innan jag pratar om resten av bronserna. Det här är en utav mina favoriter, men definitivt min favoritkrämprodukt. Och jag har älskat krämer 2019. Alltså den här produkten är fruktansvärt enkel att jobba med. Den är superpigmenterad men väldigt lättbländad, den blir aldrig fläckig och det bästa av allt är att den torkar ner, så att man behöver liksom inte sätta den om man inte vill. Helt jävla magisk alltså. Älskar Tantoren. Men när det då kommer till solpuder först och främst, så tycker jag att det är svårt, det måste jag säga. Jag har jättemånga favoriter, men jag har faktiskt plockat ut några. Tantoren då är ju i topp 1. En annan grej som jag har släppts i år och som jag är helt jävla besatt av är det här. Det här är Fresh Face Palette ifrån Idun Minerals. Och det här är magi om man är lite ljusare. Magisk bronzer, det är en lite mer matt och en som är skimrig. Det är en magisk skimrig rouge och det är ett magiskt highlighter i. Jag älskar den här, jag har hyllat den här så mycket. Det finns en video där jag är helt chockad över hur bra den är. Jag älskar den här helt enkelt, jag tycker att det är en fruktansvärt bra palett, formulan är fantastisk, prislappen är inte heller dum. Jag gillar verkligen den här super super mycket, som rekommendation. Jag kommer inte använda den idag, för jag kommer fästa lite puderbronsen över det här bara för att värma upp ytterligare mitt ansikte lite. För att jag har orange på ögonen och sådär, jag gillar att vara ganska varm. Och det är en ny upptäckt för mig. Den är inte omformulerad, men den kvalar in här för att de har gjort de förpackningarna. Och det är Makeup Stores Wonder Powder i färgen Gobi. Jag älskar Makeup Stores Wonder Powder, punkt. Alltså, älskar verkligen. Det är ett mineralbaserat löspuder. Älskar, men jag hade aldrig använt det som en bronzer innan. Det här är Gobi, som ni ser är den ganska mörk om man jämför med mig då. Och jag kommer använda Gobi för att värma upp min panna framförallt och lite ner på kinderna. Helt sjukt bra produkt, ger så mycket lyster. Och i de här nu då så är det 16 gram produkt, du vet, i den här lilla jäveln. Så du vet, den här kommer också räcka liksom till tidernas begynnelse. Och den kommer jag applicera med min absoluta favoritborste av all time, som är några år gammal nu. Det här är Smashbox Sheer Powder. Och den kommer jag då dutta lite i, jobba in i borsten, i locket och lägga som solpuder över mitt ansikte. Så vill man ha en bra illuminating blush, alltså någonting som ger lite lyster och inte sådär. Det ser typ ut som att jag har highlighter på mig, kolla. Med de här produkterna allihopa på varandra så ser det typ ut som att jag inte redan har en highlighter. Men vill man ha ett illuminating solpuder och är lika ljus som mig, den här finns ju i mörkare färger också om man är mörkare än mig. Men då är de här två, alltså gudarnas skymning, vad bra. Rouge vet ni är inte en, vad ska man säga,
världsgrej för mig. Jag har börjat gilla rouge mer, men det är inte universums bästa grej tycker jag. Men det är viktigt ändå. Så jag kommer givetvis använda rouge. Och rouge var svårt tycker jag. Jag har köpt ganska mycket rouge det här året, eller liksom så, för att jag har aldrig gillat, alltså jag har inte använt rouge alls innan. Men någonting som verkligen förtjänade en plats i den här videon och som jag därför valde på rouge-grejen är märket Make the Make. Make the Make är Skin Citys, gud vad det kliar på min lilla näsa nu. Gud, undrar vad det var för något. Får panik. Får ni aldrig panik när det liksom Men Make the Make har i alla fall släppt smink i år. Det är ett nytt märke från Skin City. Och de har släppt de här. Det här är Capric Face Palettes. Och det är den här jag kommer använda idag, så det är den jag kan hålla upp. Det här är Apricot. Och det är tanken att det ska vara ett typ finishing powder, ett blush och en highlighter. Men alltså, jag kommer använda de här två som ett blush. Och det har ju varit, gudarnas skymning var bra. Helvete vad bra de här är. Sjuk fin formula. I love it. Säljs bara på Skin City. Så jag tar samma pensel som jag använde till bronsen och applicerar på mina kinder. Formulan är magisk, produkten är magisk, prislappen är magisk, älskar förpackningarna. Sjukt sjukt bra. Och det är det jag har i rouge-väg. Jag tänkte ta lika mycket, men eftersom jag tar lika, eller jag tänkte ta lika många som jag har highlighters, men jag känner att det här kommer att bli tillräckligt ändå. Okej. Här har jag definitivt glömt något, det bara vet jag. Men det här är lite highlighter som jag måste nämna, så jag kommer nämna dem ganska, jag vet inte ens vilket jag ska använda än. Det här är mina topp 6 mest använda highlighters. Jag har säkert glömt något, jag har säkert, något ligger säkert i handväskan ni vet som jag använder väldigt mycket etc. Jag har några i paletter som jag har använt extremt mycket. Men det här ändå är, det första på listan är någonting som ni, de flesta av er har sett. Det här är Body Shops Illuminator och det här är en av julkollektionens highlighters. Och den här är magisk, alltså magisk. Älskar, forever. Sedan är det Indie Beauties. Alla de här är väldigt lika i ton förresten, för det här är min typ av favorit. Det här är Celina ifrån Indie Beauty och det här är sjukaste formulan. Kommer också i några olika färger. Alltså Celina. Ah, wow, vad fin den är. Rekommenderar verkligen båda dem. Sedan har ju Anastasia Beverly Hills släppt lösa highlighters och herregud. Formulan på dessa är, för det kommer ju som klart i fler färger, jag har den ljusaste. Den här är betydligt mer pärlig än de andra två som jag har visat, nu ska vi se. Eftersom det är lösa måste man jobba in dem lite mer. Där har ni då den, oh shit, den är fruktansvärt vacker och vilket glow man får. Sedan kommer den som jag tror är min absoluta favorit och som jag kommer använda idag. Det här är Ofra Cosmetics och det här är deras färg Star Island. Jag har tagit sönder den här en gång så den är pressad. Eller jag har pressat ihop den en gång med alkohol. Fantastiskt bra. Älskar. Alltså jag tror att den här släppte, gud nu blev jag osäker, släpptes den här 2019? Ja, skitsamma, jag har använt den här så orimligt mycket att den måste få vara med. Ofra Cosmetics gör mina absoluta favorithighlighters, inga konstigheter. Någonting som jag har använt de sista månaderna löjligt mycket och som jag dras till nästan varje dag är Born to Glow Highlighter Palette från NYX. Fy satan vad bra, alltså fy satan vad bra. De här mörkare brukar jag lägga som typ som jag har gjort nu, liksom en en lystergivande blush typ. Älskar den här så mycket. Och det sista som jag faktiskt egentligen, den här ska jag nog använda egentligen, för det här är nog den som jag använt allra mest och som jag tycker att ni allihopa borde äga. Det är Kix egna, alltså Kix Beautys Glow Kit. Om ni har hängt med det här året så vet ni hur orimligt mycket jag har använt den här. Och jag tror att det får bli den här som vi använder. Den här är fruktansvärt fin. Kvalitet som aldrig förr. Bra prislapp. Smidig palett. Det är en spegel. Den är inte stor, den är inte bulkig, den är inte jobbig. Och jag använder alltid utan undantag Linda Hallberg 306 att applicera. Och jag kommer ta färgen Curious och Carefree och blanda ihop dem. Yes. Som ni ser är det här glowet. Och dö för. Älskar, älskar, älskar. Sen ska vi mista vårt ansikte och det kommer jag göra med det här. Det här är Shake and Glow ifrån L'Oreal som är en lystdrivande, ganska oljig setting spray som ger sjukt mycket glöd. En annan favorit här som borde vara här men den är slut, det är Linda Hallbergs H2O. Alltså deras glow mist. De är väldigt, väldigt lika varandra. Jag gillar Linda Hallberg ett
litet uns mer, men den är slut som sagt för att den är sjuk. Men jag älskar verkligen den här ifrån L'Oreal. Sjukt bra grej. Väldigt, väldigt, väldigt mycket glans, så man måste ta det ganska lite. 2 eller 3 sprut bara räcker. Så det sprutar jag över hela ansiktet. 2 eller 3 sprut bara, och så tar jag 4. That's part of my life. Vi börjar närma oss slutet av den här favoritvideon. Jag har egentligen 3 läppprodukter som jag vill prata om lite extra. Som ni kanske vet vid det här laget så har jag verkligen börjat gilla lipgloss. Och det har jag aldrig gjort innan. Och jag köpte ett kit nu vid jul som jag måste dela med mig av hur mycket jag tycker om det här. Det här är Fenty Beautys glossbomb-kollektion. Jag har också 2 stycken fullstorlekar. Och oh lord, det här är det bästa som någonsin har gjorts 2019. Älskar glossbomben, älskar gloss. Jag hoppas verkligen att det blir trendigt igen. Älskar de här färgerna, älskar allt. Så jag kan inte säga det nog hur mycket jag tycker om de här Fenty Beauty glossen. Så ett sånt kommer jag att använda idag. Också för att jag har lite problem med min eksem just nu, så jag vill inte ha så mycket tunga läppstift på mig. En annan favorit är Satin Viva Glam 2 ifrån MAC. Det här är ju gjort 2019, det är Viva Glam kollektionen för 2019. Och wow, den är så bra. Det är en perfekt, perfekt nude. Nu ska vi se. En perfekt nude, den är lite kall. Älskar den. Luktar som en dröm, appliceras som en dröm, älskar att stötta Viva Glam. All vinst går ju där till forskning för AIDS. Och det är bara en så sjukt bra grej. Älskar, älskar, älskar Viva Glam. Men det bästa, och då hittade jag nästan alla, för det gömmer sig alltid någon i ett litet hörn. Och det här är inte heller något konstigt. Pink Opal har jag ju använt. Jag vet inte hur många videor eller hur många allting. Det är i alla fall Linda Hallberg Cosmetics Fantastix. Och anledningen till att de här får kvala in på 2019 är att de har ju släppt 5 nya färger. Bland annat den här som heter Pop. Och sedan är det Extra har de släppt. De har släppt, nu ska vi se här, I Die. De har släppt Famous. Och sen har de släppt den sista typ orangea. Men den använde jag häromdagen, så den ligger nog i min handväska. Älskar dessa, som sagt Pink Opal då, som inte är en ny färg. Den är alltså, kolla hur mycket jag har använt den här. Den är snart slut. Älskar till döds, kommer fortsätta använda hela, ni ser hur långt ni har kommit i. Hur ofta tror ni jag gör det med ett läppstift? Men idag så blir det jätteenkelt, jag kommer bara att ta Gloss Bomb ifrån Fenty Beauty i färgen Fuzzy. Och lägga lite glans, och sedan är vi färdiga. Och här har ni alltså det färdiga resultatet. Och så undrar ni då, men brynen Margareta? Om ni inte visste det, på senaste har jag verkligen gillat den här No Nothing in My Brows liksom, lite gelé. Men jag tänkte passa på att spela in en liten Instagram tutorial med en lite ny produkt ifrån Benefit som jag har köpt. Så att jag tänkte att jag skulle passa på att göra det. När jag ändå inte har en solklar favorit på ögonbrynsprodukter, i alla fall inte som har släppts 2019. Så jag hoppas att ni tyckte att den här lilla tutorial slash genomgången var bra. Har jag glömt något så har jag glömt det. Det är bara så. Men om det är någonting mer som jag skulle vara så här, gud, det här är det bästa någonsin, och jag blir jätteledsen då, så kolla om jag har pinnat någon kommentar i kommentarsfältet. Lämna gärna en kommentar för Bövelen. Vad är dina favoriter för 2019? Och sen så länkar jag också allting här nere. Så om ni är sugna på att handla någonting, använd gärna min reklamlänk. Alla de pengarna går alltid oavkortat till att göra content och sånt som är värt till er på kanalen. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ha ett fantastiskt 2020. Vi syns igen jättesnart. Ha det jättebra. Hejdå.